God dag, god dag och välkommen till min kanal. Jag som lärare blir så dags att möta Godum på Coda Leather Edition. Inom parentes, Void. Så den är två playkarta. Man spånar på den ena eller den andra platsen och sen så slås man. Och den här gången ska jag inte misslyckas med min säkra öppning som jag brukar göra. Utan den här gången gör vi rätt. Kanske. I bästa världar. Och hör ni konstigt ut där för att jag flyttade på min mikrofon för att den ville äta upp mig. Där har vi en overlord på väg. Fantastiskt. Vi klarar det. Ska jag skriva ett litet brev hem till min mor och säga att jag klarade av att göra en öppning rätt efter många om och men. Vi möter en Protoss. Jag har ingen aning vad Protoss håller på med för tiden. De har disruptors. Och jag kan berätta exakt vad de gör. De dödar. Om man inte kan splitta. Och jag kan inte splitta, så de dödar. Och om ni själva kommer in i betan och tänker nu ska jag ta Emanuels timers. Eller Largopis, vad heter Emanuel? Där var han då så. Just det där, man tänker på fjanta. Det är någon som ska hålla på. Har han satt en skit nere den eller? Jag ska den. Ingenting här, ingenting där. Jag ska försöka göra den här matchen, det är någon typ av Ravager push. Jag vet inte riktigt hur det går. Framförallt vet jag inte riktigt hur man gör. Men det är inte det viktigaste, alltid. Ibland är det viktigaste att vara cool. Och det vet jag. Typ. Hur man gör. Jag behöver en overlord typ nyss. Ja, men overlord. Så. Och jag vet inte, dit kanske. Varför inte? Den är skinen på väg, gas på väg, ser ut där, den är inte nära att klara den så. Vi kan gott vänta. Det är speed. Varför inte? Problemet är att jag har tagit bort hans probe. Och det gör mig lite nervös. Men nu får vi se vad han är på här. Han har byggt in sig. Han har byggt in sig. Oh, nej! Det var dåligt av mig. Okej, men är det sån då? Är det så han ska ha det? Ska han hålla på att fjanta och bygga in sig, då innebär att han inte kan göra någonting. Jag har kört en klassisk öppning. Då har jag hört att jag har den rätta enheten för det här. Den här Olorn ska sätta sig i bättre position för detta. Och inte dö helst. Börja få upp lite mer ekonomi, sen kör vi. Det får duga sådär. Hur ser det ut där? Helt okej. Okay. Jag tror inte jag behöver en gasstilt här. Det kan vara så illa. Här är Overlord som står i helt perfekt position också. Jag ska ge honom något att fundera på, tänkte jag. Ser ut här nere? Det ser ut som att jag har några arbetare i alla fall. Nej, ni ska inte gå någonstans. Roaches på väg, de kan bli Ravagers. Det är det med Overlord, så. Jag behöver samla upp lite mineraler. De här Ravagerna borde kunna räcka för att det jag kan göra är att jag kan bomba upp här med dem. Bara ha lite vision. Så går omständiga vägar, bomba från sidan, går in och äter upp honom. Det låter som att jag har en gameplan. Riktigt stolt över mig själv faktiskt. Det jag inte har är livsgnistan kvar. Så kan man säga. Kom igen. Men det är långsammare än as. Det här är inte så mycket.
Ja, men det var röst vad det skulle vara stökigt att få honom på. Mothership Core, inte bra. Det ser vad jag håller på med. De här är ju dumma huvudet på riktigt. Oj, oj, oj. Nu ska vi se om vi kan skapa något med det här. Hej hopp. Det är sångsövet där också. Jag har kan ha råkat just sådär. Jag glömmer det där lite. Det där kostar nog mer än vad det smakar, tror jag. Ja, men så har han byggt en jävla plån där också, det är klart han har. Okej, så han har byggt en plån där, för den där basen. Jag tar dubbla basen nu, jag tänker han ta den där. Det kommer jag stoppa någon från däremot. Sen simmar jag upp ett lär. Okej, så. Han går med hela sina armé dit. Aj, aj, aj. Det här kommer inte sluta väl. Ja, det här kommer antagligen matcha och få se fruktansvärt mycket däng. Så det går inte ens att beskriva med ord. Det är mycket däng. Det kommer vara roaches i mängder. Och jag kan snart få roaching speed. Yay. Så planen är det här. Inte dö. Det är hela planen just nu. Nu kan vi vandra dit istället. Drönar upp. Hoppas på det bästa. Mineral field depleted. Nu är det något som inte stämmer här. Du då? Nähä, men du då? Ett huvudproblem jag har här är att... Jag fick ut en queen till här, bra. Jag vill ha en spire, för jag gillar spire. Men jag gillar att inte dö innan den kommer ut nu också. Jag får upp en boss helt okej i alla fall. Sådär. Här kan jag ju komma tillbaka dit ikväll. Jag och Ravagers är inte riktigt överens än, så kan man säga. Hur ser det ut med mina... Mitt spire som jag satte ner någonstans. Där, det är halvklart. Åh, oh, titta där, hej du. Det var helans, han har Archons och annan skit. Det här kommer bli kul. Få in en runby här, man tror. Fan vad han var snabb. Det var inte bra.
Kom igen, Spire, bli klart! I need you! Åh, tack och lov. Då är jag med vad jag håller på med. Vi slutar borta. Jag ser helt okej ut. Jag behöver fler roaches om han kommer att anfalla mig. Okej, okay, så nu är planen följande. Skapa lite kaos med mina metallisker. Hoppas på att jag får ordning på någonting här. Hoppas att inte han bara anfaller mig och dödar mig. Och det är därför jag just nu bygger massor av extra skit. Hej boss. Jag tycker inte om dig. För en gång så lyckas jag lite skada. Det där gick helt okej. Fast den där vill inte skapa någonting. Nej, det är klart den inte vill. Det är det med creeps tror jag, det är däremot inte min grej, jag kom på. Här har vi resten, perfekt. Där har vi gas, perfekt. Och han är på 3 baser tror jag. Nej, titta där, en till bas. How about no? Jag ska inte lyckas ta den här bossen, skulle vara på en seger. Den här fighting gick inte så jättebra för mig, så kan man säga. Ja, ska du försöka finta eller? Det var tråkigt att du skulle göra det. Du skulle inte försökt. Det är metallisket till det här, tack. På beställning, bygga en queen där. Det som är värt att komma ihåg nu är att det som nästan alltid händer är... Åh, oh, just det, de har gjort om spånhosten. Jag måste testa. Under gången kan jag ta och kila bort dit. Det är metallisker på gång. Den här lilla roach-armén. Jag skapar någonting kanske. En till queen här. Så vi skapar lite kaos här med sån där anfallet där. Jag drar isär honom. Stoppar hans gasproduktion här så ni kan komma in i hans natural här lite också. Bra skada där. Nu ska vi dra den där. Vi ska in till den här. Här är lite till här. Om jag kommer igen då. Really wanna play this game, huh? Det var alltså övningstiden.
Okej, hive. Fler drönare som inte gör någonting. Den här basen ska bort. Mineral field depleted. Jag är lite till några kvar corruptors i den här högen då. Men här har jag inte börjat samla gasen, det har vi bra gjort. Nu har vi gjort det nu i alla fall. Men sen slåss där så åker vi in här igen och härjar. Var hittar man den då? Ja, den fungerar så direkt. Perfekt, bra att veta. Ajajajajaj. Okej, men mentalist ska ju köra, för att tydligen så... Så det är helt lugnt om man har... Jag börjar bli lite löjlig tycker jag. Har vi någon någonstans? Har jag något hive? Har jag inte. Okej, vi ska se om jag kan skapa något med de här. Nå dem dit, jag tror. Testar. Den här matchen börjar bli lite konstig tycker jag. Men då faktiskt nästan hit. Nu får vi en hel tomt där mer. Mineral field depleted. Hur ser det ut för kodan för de här rasen? Mineral field depleted. Nu ska vi se hur han hanterar det här. Om han hanterar det här. Testar!
Okej, så det är där han håller på med där, ja. Men det innebär att jag kommer kunna nöta på honom sakta men säkert. Åh, det var skönt. Det är roaches det här, för det kommer behövas. Nu lever jag lite farligt, känner jag. Jag kan lyckas med någonting här på honom i alla fall. Matchen kommer ju inte bli den bästa inspelningen någonsin gjort. Jag har ju knappt pratat, men jag har varit lite koncentrerad, kan man säga. Så förhoppningsvis går det bra. Det är tanken i alla fall. Gick med den här bossen, den överlevde tyvärr. Jag försöker pusha lite närmare här. Ser vi hur han tar det här bra. Börja upp den där för att vi ska utsöka. Och titta där, börja sakta nöta ut honom här. Han kommer få problem med det här i längden. Och titta där, arbetarna. Jag tror att jag... Ja, men grattis, du kommer få den där basen. Men vad ska du göra åt det då? Och där har vi honom. Så ja, det blev mer uppvisning av olika enheter. Men halvtassig start, 8000 mineraler och sen vet det fasen vad som hände. Men vi vann. Vi vann, det är det viktiga. En lång rackarns match. Så ja, jag får väl tacka för att ni kollat. Det här känns som en bra motståndare för mig. Den innan jag mött antingen alldeles för svaga eller alldeles för starka. Men Quidam, han var min nivå. Vi kunde utmana varandra lite grann, men vi drog en seger till slut. Det är jag som är Larrypris, jag tackar för mig. Om ni gillar det här så hoppas jag att ni trycker på prenumerationsknappen så att ni prenumererar på min kanal och sprider budskapet att StarCraft finns på svenska. Jag tackar för mig, ha en bra dag, hej då.